Kom tillbaka nu! Kom tillbaka till mig, jag behöver dig! Förstår du det? Du ska komma tillbaka till mig! Du ska gå i strypkoppel! Du ska gå och göra som jag vill! Du ska stå och räta liv hela tiden! Förstår du det? Han lägger in sig på behandlingshem för sitt alkoholmissbruk och börjar leta efter kärlek igen. Nej, men de här terapeuterna säger till mig, vet du, att ja, du vill ha makt och kontroll, vet du, det är därför du tar dig hit någon ifrån Brasilien, så att du inte litar på att de tycker om det, för att du är som du är, utan du måste ha någon slags hållhak och det är på dina villkor och allting och sådär. För jag vet inte, jag har ju så svårt för att tro på det här med att jag ska kunna med egen kraft liksom få någon att tycka om mig så är det fullt ut.